vart med när mina barn föddes, och det tyckte jag var en god gärning för mig. Hallå, Björne. Hallå, Eva. Åh, vad mysigt du har det. Ja, visst har jag. Ja. Jag har just målat, så jag sitter här och myser lite. Jaha. Kom och sätt dig du också. Ja, jag kommer. Men hörru du, vad ska man egentligen hänga upp sin kappa här? Häng upp den på spiken. Men du vad, den här går sönder om jag hänger den på spiken. Ja, men lägg den på dunken då. Okej då. Men du, Björne, du som jämt hittar så mycket roliga saker, har du aldrig hittat någon galge? Jo. Har du? Ja. Vadå? I kläväskan. Jaha. Jaha. Vet du, det är lite gästvänligt att ha en galge vid dörren. Ja, just det. Här. Ja. Här är en galge. Bra, tackar. Här är en till. Jaha. Och här är en till. Ja. Här är många. Finns. Men det räcker med en. Ja, men det kan ju komma många gäster. Ja, jag vill vara gästvänlig mot alla. Ja, jag förstår. Men det var en del, finns det till och med gästtofflor. Men det har jag också. Har du? Ja, visst. Titta här. Åh, vad ljusig. Ja, visst är den. Ja. Sätt på den. Men jag behöver inte ha tofflor. Jo, men gör det. Okej då. Men det var konstigt. Vad är det som är konstigt? Ja, jag hittar inte den andra. Du får ta den där istället. Alltså, ja, det får väl gå bra. Ja, vi går det. Sådär. Ja. Tjusigt. Så nu kan vi sitta och mysa. Ja, det kan vi göra. Vill du titta på en film? Ja, har du någon mysig film? Ja, just. Här, jag har en. Här, ja. Vad står det? Ja, vad står det? Det står Madame Pimpinette. Ja, den är mysig. I ett hus vid en gata bor en riktig ragata. Och i hennes tambur står en konstig filur. Som är spräcklig och argsint och alldeles rund. Det ser ut som en gris. Men det är visst en hund. Det sägs att hon är mycket rik och att hon äger en fabrik. Men ingen vet med säkerhet, för det är en hemlighet. Att uttala den damens namn är inte särskilt lätt. Jag kallar henne rätt och slätt för Madame Pimpinette.
Hon är så fin, så fin, så fin. Där hon sitter bak sin gardin i småblommigt negligé och sörplar sitt frukostte. Ja, en sån lugn och fridfull bild. Men om en stund blir tanten vild. Då åker mattorna utav parketten. Och så börjar menuetten. Runt, knixar och niger. Vickar på höften, vänder och vrider. Ett och två, och hej och hå. Ner på knä och upp på tå. Runt så att det dallrar, så att fönsterrutan skallrar. Sömmarna knakar, väggarna skakar, alla i kvarteret vaknar. Hopp och snurr och hopp, lille Ludde skuttar upp för att delta i balletten med sin matte Pimpinetten. Och som han flänger runt den stollen blir han nog rätt yr i bollen. Sen avslutas allt på ett strålande sätt med en ovanligt stilfull och snygg piruett. Det är roligt att dansa också. Ja, men du, vänta. Var ska du ha alla galgarna någonstans? Ja, men häng dem vid dörren. Ja, just det. Det kunde vi ha. Men vi kan väl göra dem lite roligare först. Roliga? Mm. Roliga galgar. Ja, man kan måla dem med de här färgerna. Ja, just det. Skulle vi kunna? Just det. I många olika färger håller de buller. Ja, eller så kan man ju måla en grön och en röd eller så. Ja, men det kan du göra. Vänta, vad var det jag såg i din klädlåda? Såg du något? Ja, det var det jag såg. Vadå? Plastband. Såna här galgar hade jag när jag var liten. Såna galgar, vilka konstiga galgar. Ja, och då gjorde man så här. Ja. Först så veker man över en bit. Så. Och sen börjar man att linda. Runt. Jaha, sån. Nu förstår jag vilka galgar du hade. Ja, och sen så lindar man runt hela vägen. Ja. Dit och så börjar man där. Gör likadant i mitten. Och då blir det bara två tåtar kvar här som man knyter ihop runt kroken. Och då kan du knyta en rosett. Just en rosett, det är klart jag gör. Just ja. Det. Mm. Precis. Du, vill du titta på Pingu?
Ja, det kan vi göra. Så där. Titta här, färdig med rosett och alltihopa. Åh, vad fint. Kommer du ihåg de här då, Eva? Ja, det var länge sedan. Ja. Men hörru, du hade vi inte sugrör till också. Åh, just det. Här. Åh, vad är det? Här. Ja, vad bra. Och jag måste ta mig bort här, så gör vi en bana här. På bordet, va? Ja, just. Så kan vi åka hit. Ja. Och sen dit. Och sen dit. Ja, det kan vi göra. Okej. Okay. Alla isjaktare på plats. Nej, vi ska inte jaga nu inte. Nej, men den här kallas för isjakt. Segel med kälke under som seglar på isen, det kallas för isjakter. Ja, okej. Okay. Ja. Klara, färdiga, lås. Ja. Jag vet att det heter isjakt, vet du varför? Nej. Det är för att min pappa byggde en isjakt med en gång. Seglade du med en sån då? Ja, det gjorde jag. Segla. Nej, och nu blåste du på min. Oj, oj. Åh, de kantrade. Jag seglade över isen och fort gick det, må du tro. Var det läskigt? Ja. Vad är det läskigt? Det är betydligt lugnare att segla med såna här. Ja. Ja. Jag tycker det är roligt. Ja, ja. Och vet du mer vad jag tycker är roligt? Nej. Ska jag gissa? Ja. Titta på film. Ja. Ja. Här är Sture och hans mamma. Sture sitter i sitt rum och försöker bygga ett flygplan. Först tänkte han bygga en helikopter, men det gick inte så bra. Då försökte han bygga en lyftkran, men det gick inte heller. Så nu ska Sture bygga ett flygplan istället. Det är inte lätt. Inte den här dagen i alla fall. Mamma sitter i köket och försöker laga symaskinen. Först skulle hon sy en klänning, men det gick inte så bra. Då försökte hon få symaskinen att sy lite bättre, men det gick inte heller. Så nu ska Stures mamma laga symaskinen. Det är inte alls lätt. Inte idag i alla fall. Felet med Stures flygplan är att det liksom inte vill hålla ihop. Det bara sprätter iväg hela tiden. Pop, pop. Precis som popcorn. Det är ett sånt där dumt och sprättigt idiotflygplan. Åh, Sture blir nästan galen när det är på det viset. Pop, pop, pop. Hur man än bär sig åt. Vissa dagar är det jämnt så. Det kvittar vad man hittar på. Sprätt flygplan och sprätt helikoptrar hela tiden. Fult och dumt. Leksakerna är så fula och dumma så det går inte att leka med dem. Ja, hela rummet är så fult som man helst skulle vilja blunda. Och pop, pop, sprätter flygplanet omkring. Sprätter det en gång till så skriker jag högt och kastar alltihop i väggen, tänker Sture. Genast sätter flygplanet igång och sprätter som aldrig förr. Då skriker Sture högt och kastar alltihop i väggen. Pang! Nu har Stures flygplan kraschat. Och nu har Stures rum blivit så fult och dumt så han kan inte vara där längre. Han går ut i köket istället. Det är rätt fult där också. Det är det att mammas symaskin är så vansinnigt dum. Den bara trasslar och trasslar precis hela tiden. Det kvittar vilken knapp man vrider på, bara trassel och trassel. Och klänningen snor omkring och vänder ut och in på sig själv när man minst anar det. Fulare och fulare blir den också. Jaså minsann. På det lilla viset, säger Stures mamma. Det betyder ungefär att nu stryper jag snart den här eländiga klänningen och kastar ut den genom fönstret. Symaskinen skulle hon helst vilja spotta på. Men Sture vill gärna hjälpa henne att laga symaskinen. Sånt kan vara riktigt roligt.
Men det vill hon inte höra talas om. Bort med tassarna! Väser hon så knappnålarna far som pilar ur munnen på henne. Riktigt otrevlig är hon. Så Sture hjälper henne i alla fall. Fast hon inte vill. Med att sköta gaspedalen. Då blir hon precis som galen. Eller vad man ska säga. Och symaskinen blir så vedervärdig så den går varken framåt eller bakåt längre. Och klänningen ser så ruskigt fasansfull ut som man blir rädd bara man ser den. Hela köket är förresten så fult som man nästan svimmar. Nu finns det bara sovrummet kvar att vara i. Så Sture och mamma går dit för att se om det är bättre där. Och Sture kastar en stor kudde på mamma för att hon är så stor och dum. Mamma kastar en på Sture för att han är så liten och dum. Men då blir Sture en stor stark brottare som kastar sig över henne och försöker välta henne med ett knepigt brottagrepp. Men det går inte, för då blir hon en farlig vildhäst som slänger iväg Sture långt ut på prärien. Alldeles vild och tokig. Hon sparkar och gnäggar och omöjlig att komma nära. Då bestämmer Sture att han ska tämja henne. För hon kanske inte är så bra på symaskiner, men som häst är hon nästan fenomenal. Först säger han snälla, snälla saker till henne. Och det har hon aldrig hört förut. Så då blir hon så förvånad så hon slutar gnägga. Sen klappar han henne fint, fint. Och det har ingen gjort förut. Så då slutar hon sparka. Och vips så blir hon tam och snäll och låter Sture rida på henne. Kors och tvärs över hela prärien. Men bara Sture får rida. Ingen annan får komma i närheten. För då blir hon vild och galen igen. Ibland när det är natt och Sture ligger och sover kommer en dummis och försöker stjäla henne. Men då sparkar hon och gnäggar så dummisen trillar av och Sture vaknar. Och Sture måste klappa henne så hon blir lugn igen. Och helst skulle hon vilja ha lite kaffe också. Men det går inte, för då ska det bli ryttartävling. Då är de hemskt nervösa. För man måste rida så fint och inte trilla av en enda gång. Och alla hinder måste man klara. Och alla sitter och tittar på dem. 3000 minst. Och ingen tror att de ska klara det. Dummisen är där också och skriker dumma saker och buar och har sig. Men Stures häst springer så fint och klarar alla hinder. Och Sture rider så bra och trillar inte av en enda gång. Så de vinner faktiskt första priset. En jättestor guldpokal med miljoner driljoner i. Och alla hurrar och klappar i händerna. Fast inte dummisen förstås. Han gnisslar med tänderna och vill hämnas. Men honom sätter man i fängelse. Där får han sitta och sy på symaskinen. Och konstigt nog så är det bästa han vet. Så han blir bara glad. Och när han får Stures kraschade flygplan att leka med blir han så glad så han vill aldrig komma ut mer. Inte förrän någon gång i nästa vecka eller så. Men Sture och hans fina häst, de sätter sig i sitt nya fina guldkök. Och hästen får kaffe i en guldkopp och havrekakor på ett silverfat. Sture får saft i ett diamantglas och bullar på ett fat av rubiner.
Sen ska de kanske leka i Stures nya, fina rum. Men det är så fint. Så det går inte att beskriva. Vad mysigt de hade det. Ja, men så där mysigt kan vi också ha, Eva. Hur då? Men du kan ju vara min häst. Och så kan vi rida runt här. Sen Björne. Nu vill jag ju väldigt gärna fortsätta med den här galgen. Jag har kommit på en strålande idé, tycker du inte? Och med klänyp. Ja visst, en galge som man kan hänga upp småsaker i. Just. Jag ska knyta fast den sista klänyp man kan hålla i. Ja. Ni ser de här små öglorna här? Ja. I de öglorna då måste man först knyta alla. Och sen så tar man en klenypa. Dra igenom snöret igenom klenypan. Hallå. Där kommer den. Och sen knyter man runt den sista öglan. Sådär. Och vilken bra galge. Den kan jag hänga upp lite småsaker i. Just det. Ja, om du har tvättat strumpor kan man ju hänga upp strumpor. Just. Det är den där lite Eva. Längre ner där. Ja. Tvättar du Levant, så hänger va? Jag. Jaha. Vad är det här för tvätt? Det är Hugo Snigel. Jaha. De har blivit lite solkiga. Oj. Hoppsan. Jaha, här har du galgen. Sådär. Ja, här kommer galgen. Ja. Så. Här kommer en tröja. Vrid ur ordentligt. Ja. Där. Så.